Vi villar en historia om en man som tappar fotfästet i vardagen. Men egentligen så är det en komediserie om hämnd. Han heter Anders och han bor i en välbärgad förort till en större stad och som långsamt tappar fotfästet. Nu är du färdigtankat. Går den bara på batteri eller? Ja. Kan köra en hel vecka på en laddning. Filippa är Anders fru. De har ett barn ihop. Det är dåligt mellan Anders och Filippa. De har liksom gått i stå, de har slutat ligga med varandra. Och så, när man slutar ligga med varandra, då börjar man renovera. Det är så här klassisk grej. Men Anders är ju inte heller världens bästa barn. Han är ju inte också... Bland annat är han otrogen med sin dotters musikpedagog. Det här är en tryckkokare. Trycket blir högre och högre. Det finns fler och fler saker som gör att Anders blir frustrerad. Var det så kul? Ja. Hämtar dig 9. De sa att de skulle vara här. Hans dotter blir utsatt för mobbing av hennes kamrater och han vägrar ta det. Och istället för att vara klok och diskutera som vuxna gör, så börjar han hämnas. Herregud, vad är det som har hänt? Vaknade av att Lina var helt skräckslagen. Skräck att någon sköt. Du såg inte vilka det var? Du hörde om Stavros poddar. Nej, vadå? Han blev av med en AirPod i omklädningsrummet. Va? Ja. Jag pratade med Jana om allt konstigt som har hänt här i området. Vår garageport, deras bil. Ja, usch. Det är hemskt det här. Det är ett relationsdrama med en far och hans dotter. Det är det som är grejen. Ovanpå det så är det en hämndhistoria. Ovanpå det är det ett skilsmässodrama. Vi alla har ju hat. Men man får ju inte visa det. Men Anders, han visar det. Han får spela ut det som vi alla tänker på. Eller drömmer om. Jag är ju inte gryningspyromanen. Det är inte som att jag har ett sjukligt behov av att återvända till brottsplatsen. Jag vill bara se hur det har gått.